Hallå allihop och välkomna på en ny video. En kväll säger jag, det här blir nämligen sista video. Det blir ingen vlogg. Jag bara önskar godnatt och så gott. Så hörs vi imorgon. Och det är så bra, jag har varit på ett ställe nu. Nu är det onsdag. Ja, då ser vi imorgon guys. Godnatt så gott, så hörs vi imorgon. Hejdå, hallå, hejdå.